spelarna sitter på bänken då ledaren blåser och säger hur många som ska in på plan i varje lag. Detta antal spelare spelar sedan vanligt spel fram tills ledaren blåser igen och de byter och sätter sig längst ner på bänken. Ledaren säger återigen hur många som ska in på plan från varje lag. Syftet är att barnen måste vara lyhörda på ledaren och uppmärksamma på hur många som ska in på planen och spela. Barnen får även träna på att spela med olika många på planen, exempelvis 3 mot 3, 2 mot 2 och 1 mot 1.